Hej och välkommen, Mattias här. Då ska vi göra ett försök med en Android-telefon och lägga in vår NVU-mail. Jag går direkt på Outlook här. Och kom igång. Och där står det e-postadress och då skriver jag in min e-postadress där. Jag har gjort det här tidigare så att det syns redan där. Där kanske det syns lite bättre. Jag tar fortsätt. Och då kommer vi hit till Microsoft och det är ju helt galet, men där uppe står det inte Outlook frågetecken. Klickar till där. Och längst ner står det då ändra kontoleverantör och det vill jag göra. Klickar där. Och jag väljer Exchange. Där. Och då har jag min e-postadress och så ska jag skriva in mitt lösenord där. Så döljer jag det lite grann här. Typ sådär. Och jag tar bocken här uppe. Beskrivning, jag kan skriva jobb här då. Bocka för den. Tar det en liten stund. Försöker logga in, säger han här. Domän, användarnamn. Där lägger jag till mitt användarnamn som jag har när jag loggar in på mejlen i vanliga fall. Och det är ju mhd nvu@nvu.se. Är man elev här så är det ju, ja, jag skulle ju heta då Mathed 0117 till exempel. @nvu.se. Alltså de tre första i för- och efternamnet är en inloggning helt enkelt. Jag bockar för den också. Tar det en liten stund igen. Försöker logga in, skriver den där. Och snart så ska han hoppa igång. Där. Och här på server, där skriver vi mail.nvu.se. Bocka för där också, igen. Och då är det klart. Och vill du lägga till ett till konto? Nej, det vill jag inte. Så jag tar hoppa över här ner. Och så hoppar jag över igen. Och då ligger mina mail där. Jag går ut igen. Det kan ju vara så att har du inte den här Outlook-appen kan du bli tvungen att ladda ner den. Eller så går man via inställningar här och väljer, nu ska vi se, vi hittar det då. Konton ska det heta. Där har vi konton. Och då har jag alla mina konton här och så får jag lägga till ett konto. Och då brukar jag gå på Outlook. Jag kan gå den här vägen också. Skriva in alltihopa. Och gillar han inte det här så jag kommer till Microsoft, ja då får jag ta, ja, samma sak igen. Jag kommer in till samma ställe. Okej. Prova och testa och går det inte så får du höra av dig. Men det här ska nog gå alldeles utmärkt. Tack så mycket. Hej då.